Skålet! Gänget startar igång sina hejaramsor för Helena och Tommy Lee. Nu håller du i honom! Isak Smilla fick in 41-42. Nu kör Helena! Nästa är nummer 40, Helena Voxberg med Tommy Lind. Kom igen nu! Därefter nummer 41, Katja Lindberg. Kom och nummer 42, Helena. Marie kom Åkerlund. Igen. Ja, kom igen nu Helena! Jobba på han! Kom igen nu, spring nu Helena! Jobba nu! Kom igen nu! Kom igen nu Helena, håll i, håll i! Bra Helena, kör du! Kom igen nu! Kom igen nu! Ja! Ring! Ja, kom igen nu! Kom igen nu! Bra Helena! Ja! Kom med Tommy Lee. Olé nu!